Mina vänner, det är dags att bli en mycket smartare golfare. Och då menar jag smartare i kroppen men också smartare i hjärnan. Vad ska vi säga till kroppen för att lyckas? Det här är en övning som jag ger till otroligt många eh, som har tagit online-lektioner. Främst den när bollen ligger framför. Den ska vi slå med järn. Och eh, sen ibland också för att vi ska behålla goda saker eh, också att vi gör det med driven. Men den stora frågan är hur får jag er att fortsätta göra en övning tills ni kan den i sömnen? Hur, hur kan jag få er att förstå att vi ska inte göra den tills vi lyckas, vi ska göra den tills vi inte kan misslyckas? Det här ska kännas som om det är enkelt. För när det här känns enkelt då kommer växlingen mellan långa och korta klubbor också att vara enkelt. Så vad behöver vi för att göra det här? Vi behöver en driver, en kort järnklubba och så behöver vi en handduk. Det här är en fiberduk tror jag från Biltema. Kostar väl tre kronor eller något sånt där. Men den gör verkligen sitt jobb. Jag rullar ihop den så att det blir ungefär storleken som en golfboll. Och så lägger jag den där. Det här går lika bra att göra på matta som på gräs. När jag nu ska få känslan av att för att få det här att fungera så måste jag ju först insätta att det här är två helt olika slag. Peggad, opäggad. En ska jag alltså kunna trycka ner och med fördel tycker jag att man kan stå och leka lite grann med det och känna känslan. Jag kan gå ner i gräset där bollen eventuellt låg och känna att jag faktiskt kan trycka ner klubban. Jag kan slå ner med klubban på det ställe jag hade tänkt mig. Så lägger jag dit en boll. Det här är ju jätteviktigt. Jag lär mig ju alltså på grund av att jag inte kan göra fel utan att se det. För skulle ni nu attackera den här och så... Poff! Då ser ni ju det med en gång. Och de flesta jag träffar har jag hamnat någonstans mittemellan. Så sju funkar ganska bra. Hybrider brukar funka ganska bra. För man träffar precis i botten av svingen. Man försöker liksom räta ut den här. Nu vet ju ni att jag tycker att vi ska releasa tidigt. Ja, vi ska releasa armen tidigt varenda gång. Men det här är handleden. Håller jag handleden så att min handflata är på väg neråt, då kan jag komma brant ner och slå jättebra järnslag. ska vi göra alldeles strax. Direkt efter jag har gjort det så ska jag alltså slå med driven. Då är det ju tvärtom. Jag ska inte hålla nånting. Nu vill jag att handen ska hinna vända upp så jag kan lappa till den med handflatan uppåt. Det här är så enkelt. Ändå kan jag sitta timmar faktiskt vid en golfranch, dricka kaffe och ser inte en enda person göra någon övning överhuvudtaget. Det skrämmer mig lite grann. Förra året så frågade jag, nej för förra året är det nu frågade jag hundra golfare om de siktade på någonting. Om de överhuvudtaget hade något mål för bollarna de slog på ranchen. Och det var 11 stycken som bestämde var de ville någonstans. De andra 89 slog bara, för de skulle ju bara värma upp. Varför inte ta er tiden och bli lite bättre på vägen? Fick jag skälla lite också. Nu gäller det ju då att jag kan göra det här och faktiskt förstå skillnaden. Så första slaget är ju verkligen Tryck ner. Tryck ner. Det blir lite skrap i gräset. Inga djupa torver Men därefter sen så ska jag här kunna vända och istället för att slå och trycka ner klubban så ska jag istället kunna vända upp den. Och i båda fallen så ligger den här kvar. Tror inte att det här är enkelt. Jag gör det här så ofta och nu när jag har så att säga startat om så har jag gjort det här jättemycket. Och det är jättemånga som frågar Vad håller du på med? Jag försöker ju bara få hjärnan att förstå att det är en stor skillnad mellan att slå en boll från gräs och att slå en boll från pegg. Jag hävdar att det är nästan är helt olika sporter. Det här är golf för mig. Gräset är golf för mig. Det här är driving. Det är det jag har tävlat i mycket. Och jag tänker helt olika. Då kommer det ju lite gratis eftersom jag har gjort det här växlandet så otroligt många gånger. Men vi måste ju kunna få ut maximalt av de verktyg jag har i handen. Mixar jag de här så kommer det inte bli något bra. Försöker jag slå upp med den här så blir det fluffigt och kort. Ofta ganska dåliga träffar. Slår jag ner med en driver, ja det är samma sak höga slicar brukar det bli. Det är inte så roligt. Så det här gäller ju, det är ju så enkelt. Missar vi här eller missar vi där så ryker handduken. Det är inget konstigt. Vi behöver alla hjälp när vi tränar och kunde jag få dig att göra några fler övningar så skulle jag vara jätteglad. Det här är en övning som vem som helst kan göra och den dagen ni kan gå från järnklubba till driver, järnklubba till driver, järnklubba till driver utan att handduken rör sig då är ni inte så dåliga längre, det kan jag lova er. Det kommer kännas mycket tryggare på banan för ni kan direkt växla om till det slag ni faktiskt behöver beroende på vilken klubba ni har i handen.